välkommen till min kanal. Förlåt, alltså det är inget ljus. Jag har ingen studiolampor. Men ja, idag i den här videon tänkte jag visa min squishy kollektion eller hur man säger. Men då börjar jag börjar med stora. Alltså den här gick sönder. Något i det är jätteskönt. Det är lite stickigt. Men det här var en tårtbit. En sumla vad man säger. Men det är rosa grädde och jag tror att det är en jordgubbsgrädde. Och jag köpte den här. En tårta till. Det är lite hårt här i mitten för att det gick sönder. Och det är därför jag måste limma den. Okej, alla har den jätteslow rising. Den här luktar också. Den är väldigt slow rising. Okej, tills jag visar en till. Och sen en som här. Jag fick en som här. Ni ser den fortfarande. En från Teknikmagasinet. Den här också från Teknikmagasinet. Den är jätteslå. Inte fötterna fast ansiktet. Det är lamm. Det här luktar också väldigt gott. Eller god. Och det här är en sista jättestor från Teknikmagasinet. En skola. En bunnyskola. Eller vad den heter. Den här luktar supergott. Och då går vi till de här lilla squishin. Om ni kan se lite. Det här är en väldigt mjuk pumpa. En tass. Jag älskar det för att man kan ju lägga kommentarer. Det är därför. Och det här är en väldigt mjuk sak. Men den här är från Teknikmagasinet. Den här är från Teknikmagasinet. En donut. Eller förlåt om jag sa donut. Jag menar makaron. Gul makaron eller makaron. Vad den heter. Och en sån här face eller vad den heter. En emoji. En pandabar. En apelsin. En fisk. Och 2 stycken aprar. Okej, vi tar alla lilla squishin då in i. Så. Den här kommer också från Teknikmagasinet. Så jag lägger den där och så här var min squishy kollektion video. Om ni älskar det, glöm inte like och prenumerera på min kanal. Vi ses i nästa video. Hej då. Men glöm inte att prenumerera på min kanal. Hej då.